Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Jag hoppas ni alla har haft en bättre jul än mig, för jag var tvungen att spendera julafton med att kolla på en jävla Helena Bergström-film. Det finns fan få saker som suger livslusten ur en lika snabbt. Så idag tänkte jag att vi skulle ta det lite lugnare och kolla på något enkelt. Jag har hittat några nya dåliga kortfilmer som jag tänkte recensera några veckor framåt. Den första underbart dåliga filmen är egentligen fyra filmer. Det är en serie utbildningsfilmer som heter Koll på cashen. Det här låter ju som ett jävla sömnpiller, men det finns förvånansvärt mycket korkad skit i dem. Koll på cashen handlar om privatekonomi, hur man betalar räkningar, vad en betalningsanmärkning är och annat exciting shit. Saker som jag fick lära mig fucking noll om på gymnasiet. Men sen 2011 så lärs privatekonomi ut på gymnasiet och så här i efterhand tycker jag att det hade varit bra om man fått lära sig det redan när jag gick. Och jag lovar, den här videon är inte sponsrad av Skolverket. Idag tänkte jag ta igen det jag aldrig fick lära mig och glo igenom de här filmerna. Jag har lärarhandledningen här så jag ska säkert lära mig någonting. Låt oss börja glo. Den första filmen heter Koll på cashen, budget. Chilla lite med clickbaitandet här va. Fyra ungdomar sitter fast i en hiss och det fattas bara att någon säger: hur fan hamnar jag här? Man ser dock rätt tydligt att hissdörren egentligen är öppen eftersom det kommer in en massa ljus från bakom kameran. Så de hade egentligen kunnat klampa rätt ut. Jaja, vi klipper sen till tre ljusor tidigare när den här tjejen sitter och gamer. Då plötsligt det värsta som kan hända i hela världen händer. Nej, men lägg av! Hennes inlevelse är ju verkligen on point. Varsågod, den här är din. Nej, inte ni, min skärm dog. Snyggt att de klipper från att hon börjar luta sig fram till samma sak i en annan vinkel. Hej. Vi måste åka och köpa en ny skärm innan slocknat. Men har du testat starta om den då? Det verkar som att pappan jobbar på kundsupport. Min TV har börjat brinna! Prova starta om den. Ja, jag köpte en ny dator häromdagen. Har du provat starta om den? Jag hann ju inte ens säga... Ja, men har du provat starta om den eller inte? Min katt har dött! Prova starta om den. Jag har en extremt viktig match ikväll så jag behöver en ny idag. Den här kan du faktiskt få. Jag tror att den kostar nog nästan 8000 ny. 8 jävla tusen för den där skärmen? You fucking high! Du har uppenbarligen blivit lurad för den där skärmen har fan aldrig varit värd 8000. Och nej, den där svarta rutan som poppar in mitt i allt är inte vårt fel. Det är verkligen så i filmen. Faktum är så är det så här på många ställen i de här filmerna. Ofta när sånt här händer är det för att man glömt dra ihop klippen i redigeringen. Så de har varit jävligt slappa med finslipningen av sina filmer. Pappa, jag behöver minst en 24-tums skärm med kort svarstid. Ja. Ja, annars bara laggar allting, då blir det skitsvårt att spela. Så för att hon ska ha råd ska pappan hjälpa henne att göra, håll i er nu, för nu blir det spännande, en budget. Vad har du sparat då? Jag har 1200. Och sen har du inkomst, det blir ju typ... Ja, men precis. Vad har vi mer då? Du går på bio ibland. Ja. Och så brukar du spara. Ja. Nej, ingen episk musik i världen kan få en budget att vara annat än astråk. Kläder är väl också ungefär 200 kronor. Mm. Ja, jag måste ju ha mina pepperoni-pizzatröjor. De uttrycker ju så bra vem jag är. Så då kan jag lägga undan typ 300 kronor till datagrejer. Vad har du tänkt för skön då? Typ en sån här. Ja, 3000. Då tar det bara 10 månader innan jag kan spela den där viktiga matchen jag har ikväll. Tack pappa! För att slippa vänta tills den nya skärmen kommer köper Linnea en begagnad skärm av en tjej i närheten. Men om det nu är så jävla viktigt med kort svarstid och alla jävla spex hon skulle ha, är det då verkligen så smart att köpa en skärm på Blocket? Ja, men du vet, garanti och sånt där, det gäller inte då när man köper av en privatperson. Exakt! Oh my fucking god, det börjar bli som hennes pappa. När de båda ska åka ner med hissen så fastnar den. Så nu är vi tillbaka där vi började. Jag misstänker att det som kommer rädda dem sen är att hon gjort en så jävla bra budget. Fan, vi behöver betala 250 kronor till hissreparatören. Vilken tur att jag har budgeterat för det. Yay, vi är räddade! Men nope, filmen slutar här. Och med tanke på att det är tre filmer kvar och tre andra i hissen så tror jag ni kan lista ut vad resten av filmerna kommer handla om. Så vi går vidare till avtal. Alltså, vad fan är detta? De här introna är så jävla lame. Sådär ja, mycket bättre. I den här filmen får vi följa snubben i kanindräkt. Hans resa ner i det här helvetet började tydligen med ett mobilabonnemang. Ja, det kan jag ju faktiskt ändå köpa. Jag hörde dig säga ja och köpa, så jag skriver upp det på ett 10-årigt abonnemang på 3000 kronor i månaden. Va? Nej. Jo. Men ska vi säga då 24 månaders bindningstid med 300 kronor i förhöjd avgift?
Han ser så jävla hög ut och ibland ser det ut som att han försöker le, men han har lite kräk i munnen som han inte vill ska rinna ut. Han måste ha haft en jävligt dålig dag, vilket faktiskt inte är så konstigt, för han filmar ju Call for Cashen den dag. Efter att de rabblat stödord som är bra att kunna till provet på det här. Avtal, tilläggsförsäkring, faktura på e-post eller på brev. Autogiro, e-faktura, internetbank. Så köper han ett abonnemang och drar hem. Hej. Hej. Vad är du, Emma? Varför ser han så jävla ledsen ut? Hej. Hej. Hans mamma har tydligen fått sparken och kommer inte kunna betala hans mobilabonnemang. Så han försöker säga upp avtalet direkt, men det går inte. Så jag är ledsen som sagt, men jag hoppas det löser sig. Ja, jag ser ju verkligen hur det här smärtar dig. Så jag är ledsen som sagt. Så nu måste kaninmannen, VH Fasa, jobba för att betala mobilabonnemanget. Fast vänta lite. Hans mamma säger att hon inte har råd med mobilabonnemanget, men samtidigt har hon råd med en fin takkrona, en spoilers ny surfplatta och en gitarr på väggen. Aj, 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 det här ser inte bra ut, du. Ligger inte alla de sakerna uppe på blocket innan kvällen så kommer jag hem till och slår ihjäl någon. Hälsningar Felix Inkassobolag. Vi klipper sen till tidernas mest deprimerande barnkalas. Alla ungar ser ut som att de ångrar att de föddes. De fick väl reda på att det är Kronofogden som producerat filmen. Det är inte ens ett skämt. Alla filmerna är gjorda av Kronofogden. Ja, det är väl där alla kravpengar de får ingå till. Och nu är det dags för kalasets höjdpunkt. Ni ska alla få ett mobilabonnemang som binder er för livet. Kalle Kanin! Hej alla barn. Kolla tjejen i mitten. Hon ser jävligt skeptisk ut. Jag vill tro att det är en riktig kanin, men ända sedan jag fick veta att jultomten bara är min pappa så litar jag inte på någon. Nu tänkte jag köra en liten kaninlåt. Så det här är så jävla ovärdigt. Men det är i alla fall inte en räv. Så, det är alltid något. Det var verkligen jättebra. Ja, men det var ju skitkul. Men nu tog han ju av masken. Nu får ju barnen veta att kaniner inte finns i verkligheten. Som hämnd för att han krossat deras världsbild, så tolkar jag det i alla fall. Har någon av ungarna sönder hans sprillans nya mobil. Och sen klipper vi till när de är fast i hissen igen. Om ingen annan tänker fråga så frågar jag. Vad är grejen med den här kanindräkten? Fucking avliva mig. Fy fan, vi är halvvägs igenom det här och jag ångrar mig redan. De har verkligen bara tagit gloslistan från läraranledningen och konstruerat den tunnaste jävla storyn runt den. Det finns inte ens några YouTube-kommentarer på videorna som man kan underhålla sig med eftersom de stängt av kommentarer. De vill ju säkert undvika alla hard-hitting frågor som de skulle fått annars, som varför hjälper inte de som filmar? Jaja, vi går vidare. Det här är då backstoryn till tjejen som sålde datorskärmen. Som jag har längtat efter att få hennes origin story. Hur känner vi för ikväll då? Du fixar utrustning och jag spellista. Och sen så kan väl du kanske lägga till några nya låtar? Alltså jag bara älskar nya låtar. Det är fan min favoritgenre. Har du hört nya bandet som går på radion? De är sjukt bra. Men du förresten, jag tänkte på den där klottergrejen. Hur gick det med det till slut? Oh shit, den orange tjejen är en jävla street thug. Fuck the system. Vad fan var det där? Jag ska fucking mörda dig för att du drar upp det där igen. Det är värsta grejen med skadestånd och så. 5000 spänn. Shit. Det hade jag ju inte budgeterat för. För att lösa problemet går de och fika. Bra plan. Ja, men vad fan, jag kände ju verkligen igen mig i den här djupa karaktären. Men så fort hon började käka chokladboll med en jävla sked, ja, då förstördes hela illusionen. Jag finns inte hos Kronofogden än. Varför låter du ledsen över det? Kronofogden ser inte mig, grät. Men om jag inte betalar typ idag så kan jag hamna där. Jaha, okej. Okay. Ja, det make all sense. Och det är därför hon säljer sin datorskärm. Och efter det är vi tillbaka i hissen igen. Bara telefonsvarare. Öppet kontorstider. Nej, men skitbra, då kommer vi ut härifrån på måndag morgon. Yes! Skönt. Jag hoppas fan ni dör i hissen. Jaja, nu tar vi den sista filmen innan det blir jag som dör av tristess. Spara och låna handlar om Milan som vill spara ihop till en skolresa men inte vet hur man gör. Pengar handlar man ju för! Jag visste inte att det gick att spara också! Man lär sig fan något nytt varje dag! Nu har alla också bytt plats i hissen. Ja, då måste väl ha något att roa sig med, antar jag. Ja, för det där är ju säkert det första meddelandet som hans syster någonsin skickat till honom. Tidigare i någon jävla park. Ska ni åka på någon studentresa förresten? Ja.
Magaluf. Aha. Det är det som är planen i alla fall. Vad kul. Mm. Ja, det hade varit sjukt kul att kunna följa med. Är det bara jag eller ser du som att han har en jävla häftklammer i örat? Gick han till en piercer och bara, här har du 2000 spänn. Ta fram din finaste häftapparat. För att tjäna ihop cash till resan får Milan extra knäcka på syrans jobb. Ja, men du skalar den och sen så delar du den och sen så skär du den i skivor. Det är ju verkligen galen rush i köket. Jag fattar att det behövdes extra personal. Och efter detta hamnar Milan i hissen. Och nu kommer vi till det storslagna slutet. Är det någon som är hungrig eller? Ja, eller? Jag undrade när du skulle fråga. Åh, oh, gud! Våning ett. Det där var till och med mer antiklimaktiskt än vad jag hade väntat mig. Det är ju nästan en liten bedrift. Nu vill man ju tro att eländet är över, men det finns en 2 minuter lång informationsfilm i serien också. Klockan 8 varje vardag går pappa Johan och mamma Leila till jobbet. Då kan deras arbetsgivare producera varor och tjänster och Johan och Leila får lön varje månad. Jag känner direkt att det finns förbättringspotential här. Det här är familjen Blocksson. Pappa Janne och mamma Agneta är hackers som skammar företag och sjukhus på pengar. Detta gör så att de har råd att muta sina unga till att hålla tyst om deras hemliga business. Ibland behöver de också muta kommunen så att de ska se mellan fingrarna på vad de sysslar med. En dag blir Janne upptäckt och satt i finkan. Och då var mamma Agneta tvungen att sälja ett av sina barn för att ha råd med hyran. Jaja, nu när filmerna är slut är det dags att se vad vi lärt oss. Vet du vad du lägger dina pengar på? Till exempel fika, kläder, bio, smink, träning, bensin och mobilabonnemang. Hade de verkligen känt gymnasieelever hade de haft med öl och sprit också, men fine. Elias mamma berättar att hon kommer att bli arbetslös. Har det någon betydelse för Elias? Nej, för Elias är en iskall jävel. Han bara, fuck you mamma, jag bryr mig inte. Jobba för losers. Vilka konsekvenser kan hög arbetslöshet få för samhället i stort? Det är för fan gött, då får ju alla tid att chilla ju. Det finns också en uppgift att man ska vara någons ekonomicoach. Bring it on, jag föddes för det här. Liam vill resa, han älskar att vindsurfa. Han går i årskurs 3 på gymnasiet. Direkt efter studenten tänker han och en kompis åka till Australien i 3 månader. Han behöver 50 000 kronor till den här drömresan. Liam har planerat att låna 20 000 av sin farbror och 30 000 genom att ta flera så kallade snabblån. Lån med hög ränta. Vad tycker du om Liams planer? Vilka råd vill du ge honom? Okej, gör så här Liam. Hoppa av gymnasiet. Du ska ändå snart ta studenten och då har man redan lärt sig allt man behöver veta. Och slutbetyg, det är en jävla scam, det ska du fan veta. Efter det tar du så många sms-lån du bara kan, köper en enkel biljett till Australien och sen trisslotter för resten av pengarna. Sen skrapar du dem, tjänar en massa cash och sen lever du bara flott resten av livet. Du kommer att sitta på en strand med en jävla kungakrona på huvudet varje dag. Jag lovar dig, om inte det funkar, testa Keno då. Det är nästan lika effektivt. Ja, jag tror jag förtjänar mig ett A+ nu. Och den här teckningen av en blomma kan vara den finaste jag sett i mitt liv. Så alla filmerna får 10 av 10. Fan, vad skitkul att jag filmade det. Jag ska lägga upp det på min cringe-blogg som jag har. Alltså det är bara en tidsfråga innan typ så här 5-åringar börjar typ så här, åh, ditt barn kallar sig så jävla cringe. Det kommer ju hända om det inte redan har hänt.